allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Någonting som ni ofta ber mig om är att prata om mer Morphe och ganska mer bestämt lite mer neutrala grejer. Och även om jag ofta håller på med färg och du vet konstiga categories och sådär, så uppskattar jag ett brunt smoker precis lika mycket som du gör. Idag ska vi prata om det här. Det här är Morphes nya 35G Bronze Goals. Och förutom den här paletten så ska vi också prata om deras nya bronzer. Jag köpte inte hela kollektionen, utan det var de här två framförallt som ni har frågat mig mycket om, framförallt paletten, och ville ha min åsikt på. Och det var de här två sakerna som jag kände att jag faktiskt kommer att använda. Så idag ska vi alltså prata om de här. Det är första gången jag använder dem, men jag tycker att jag känner Morphe som ett brand tillräckligt mycket. Och ögonskuggor och bronzer, som är två av mina absoluta favoritprodukter, tillräckligt mycket att jag kan ge en ganska bra recension. Och jag uppdaterar er ju alltid på min Instagram om det är någonting som händer väldigt drastiskt. Skulle det vara någonting som är väldigt katastrofalt, att paletten luktar prutt efter en vecka, då gör jag alltid en ny video och informerar er om det givetvis. Det vi ska prata om i alla fall idag är ögonskuggspaletten. Det är helt klart i fokus. Och den här bronsen är en liten bonus. Jag pratade om bronsen i slutet när jag testade den. Och det jag kan säga är att jag tycker att den är jättefin. Men du får hålla dig till slutet helt enkelt. Jag vill prata lite om paletten innan vi kör igång den här lilla demon då, där jag testar paletten för första gången. Det här är en neutral palett. Det är färger som du antagligen, de flesta utav er i alla fall, har i något format i er kollektion. Betyder det att det här är ett dumt köp? Absolut inte. Morphes paletter är, förutom att de är stora, väldigt lätta att förvara. De är smala, de är lätta. Det är väldigt sällan som det är några problem med paketering eller någonting annat. Den är sjukt snygg. Färgerna här i är jättefina. Och jag vet att folk tycker att det är tråkigt med så här mycket neutrala. Jag är en färgglad person, men jag uppskattar verkligen neutrala skuggor med. Och det här är en ganska rolig neutral tycker jag. Det är en bra blandning mellan matt och skimriga. Det är fler skimriga än matta, men ändå ganska mycket skimriga. Den enda stora förändringen, och jag pratade lite om det när jag testade den sen, är att jag gärna hade haft en benvit eller en väldigt väldigt ljus matt, samt att jag gärna hade kunnat tänka mig att några utav de här varma bruna matta hade kunnat få vara lite mer åt det orangea eller lite mer åt det röda. Alltså de är väldigt varma och fina, men det är också en bronspalett, inte en warm neutrals liksom. Så det behöver inte vara orange och rött och rosa och så, utan det här är alldeles utmärkt liksom för vad de säger att det är. Så jag tycker att det är en jättefin palett. Priset är inte heller dumt. Jag har köpt mina produkter på lookfantastic.se. Svar ja, de är auktoriserade återförsäljare. Och ja, de köper direkt ifrån Morphe. Allting är rätt sådär. Det är väldigt många som brukar fråga det. Jag älskar Lookfantastic. De har väldigt ofta 20% etc. På sina produkter. Så jag, alla mina länkar här nere kommer att vara till Lookfantastic, vill jag bara säga. Och alla mina länkar är reklamlänkar. Så om ni använder dem så tjänar jag lite pengar varje gång ni gör det. Jag vill också säga att om ni mot förmodan handlar på Morphes egen hemsida. Morphe har en europeisk hemsida. Det är bara en tendens att det är lite oftare slutsålt där. Då använd koden ADOPTLOVE. Så ger ni 10% till djur som behöver det, istället för alla influencers som redan tjänar väldigt mycket pengar. Okej? Okay? Okej. Så, nu tycker jag att vi kör igång med det här när jag testar den här för första gången. Som sagt, bear in mind, det är första gången jag använder den. Mina åsikter kan ändras, men jag försöker att vara så transparent jag kan och tänka hur de kommer funka med det och med den basen och sådär. Men nu tycker jag att vi direkt hoppar in. Så då hoppar vi in. Jag har redan primat mina lock med Soft Ochre Pro Longwear Paint Pot ifrån MAC. Det är min all time favorit ögonskuggsbas, och det finns ingenting som håller mitt smink så bra på plats som MAC's Paint Pot. Men jag har använt väldigt mycket Peel Away Space på senaste, och det, jag tycker väldigt mycket om den. Men jag kände idag för att whip out my Soft Ochre Paint Pot. Idag ska vi leka med den här alltså. Det här vet ni redan eftersom vi har pratat lite innan det här, men nu tycker jag att vi helt enkelt hoppar in. Och de här skuggorna har namn. Jag kommer inte säga, utan jag kommer att peka på grund av hatar plastfilmer. Men nu tycker jag vi kör igång. Jag börjar med den här lite mörkbruna chocolate color. Det jag har att säga om det här i alla fall är det jag har hört, är att de matta ska vara fina, men att de skimriga inte är lika bra som de brukar vara. Vilket jag tycker låter konstigt, för att skimmer brukar oftast vara finare än matta, väldigt mycket så. Men jag börjar i alla fall med den här mörkchokladiga skuggan och lägger den i utekant med mina ögon. Och det gör jag med en Brushworks borste som jag inte har någon aning om vad den heter.
Jag har nästan glömt bort hur bra saker bländar över Softoc Paintpot alltså. Okej, pigmenteringen ser fin ut. Den bländade snabbt bara sådär vid första bländen. Superfin. Inga konstigheter, jag ska se om den också går att bygga upp. Absolut. Och jag bara duttar den här och drar lite i mina yttre kanter utav ögonen. För att jag ska få, jag ska göra ett liksom ett utvingad look tänkte jag, läsa om med fokus på ytterkanterna liksom. Sedan tar jag en M441 från Morphe och försöker blända kanterna lite. Ser hur bara den här första skuggan bländar. Jag har ingen extra produkt på borsten, jag har inte heller någonting, alltså jag har ingenting på borsten, jag har ingenting extra på locket som ligger och väntar, utan jag bara ser hur den bländar av sig självt. Första skuggan, superfin pigmentering, inte det minsta, patchy, gick lätt att bygga upp, den är inte fläckig, den är ingenting så. Bländade superfint både med den första borsten och en stor fluffig borste, den här fallet då ifrån Morphe. Så superbra. Jag kommer ta samma pensel igen, M441 tror den heter jag. Och jag kommer ta en ljusare. Jag kommer lägga mitt vatten på golvet. Okej, så jag slängde mitt vattenglas på hela golvet så det sprack och vattnet överallt och hunden blev blöt och jag blev blöt och alla blev livrädda och så, men nu fortsätter vi. Det har gått en kvart eller så. Jag använde faktiskt den här nyss då och nu kommer jag gå in med en lite ljusare variant. Jag tror att jag kommer ta den här tror jag som fortfarande är ganska mörk. Samma borste, M441 alltså. Den här är bara lite ljusare, inte jättemycket ljusare. Sedan går jag över kanten på den och lite in mot ögat. Färg nummer två som jag använder då, vilket var den här, var ganska mycket varmare. Väldigt fin, bländade lika bra. Jag är faktiskt väldigt chockad. Det här är en av de finaste skuggorna, matta skuggorna som jag har testat ifrån Morphe. Jag har mest färgglada skuggor ifrån Morphe. Jag skulle säga undantag i Jaclyn Hill-paletten, alltså originalet. Och den har en hel del neutrala i och jag har använt den paletten jättemycket. Den är också superfin. Jag skulle säga att de matta är väldigt lik den här i formula. Nu har inte jag använt den på några, faktiskt typ några månader tror jag. Dags att whip it out. Vill ni se en video till med Jaclyn Hill paletten så skriv det jättegärna här nere. Men det är ju en jättefin palett i alla fall och jag måste säga att jag tycker att den här känns jättebra. Den är något fläckig här, men det kan vara min lite dåliga blend än så länge. Det brukar det till sig även med skuggor som har en tendens att vara lite fläckig. Men den är inte något dugg fläckig här, så jag tror kanske att det bara har med min blend att göra. Alternativt att jag har bländat bort lite för mycket av det mörkaste pigmentet liksom. Men jag går in med ytterligare en ljusare brun. Och vanligtvis när jag gör det lite enklare neutral så kanske jag inte går in med lika många skuggor. Men det bygger dimension och det är väldigt, väldigt snyggt. Så det gör ingenting. Idag vill jag testa så många skuggor jag kan. Och jag tror att jag går in med... Jag tror att jag går in med den här som är här uppe. Samma borste återigen och nu går jag hela vägen in. Och utåt. Okej, nu har jag nog bildat mig en ganska bra åsikt tycker jag om dem matta. Lätt att blända, lätt att bygga upp, inga konstigheter alls, de är inte fläckiga, de är fina. Det är olika nyanser utav brunt, jag vet att många som är det där, ni vet att jag gillar färgglatt men jag gillar också neutrala skuggor väldigt mycket. Jag tycker att det är väldigt, väldigt kul. Någonting som jag direkt då tänker på, nu tittar vi lite på paletten eller ni tittar lite. Det finns ingen matt ljus liksom highlight shade för typ under brunen och för min hudton alltså. Och det tycker jag är lite synd, för till exempel den här bruna som jag då inte har någon aning om vad den heter och den här bruna som är här, de är liksom typ identiska. Svårt att tro att man skulle få något större impact av de här två matta längst upp då. Alltså olika impact liksom och så. Det hade varit gött med en liksom ljus. Eller kanske rent av en vit om jag ska vara ärlig. Nu har jag det i andra paletter, vill man använda det så är det lunch. Men jag tänker att jag tar en skimre sen och gör det. Men, någonting som jag däremot tycker är ganska bra med skimriga skuggor är att vi swatchar dem nu. Och så ska ni få se lite, nu kommer jag bara ta några skuggor på känn. Bara för att jag tycker att just när det kommer till skimriga skuggor så tycker jag att swatches visar en hel del. Så jag väljer några här nu. Okej, så här är fem stycken random swatches. Hur tycker ni själva? Jag tycker att de ser fina ut, några finare än andra. Den här till exempel som är ljusbrons, jättefin. Den här orangea, jättefin. Den här svarta, eller vad man ska kalla den, not so much. Det är den mörkaste skimriga i paletten. Här nere till exempel. Alla andra såg ganska fina ut, den såg okej ut.
Okej, då har jag tvättat av det bara. Jag tänkte göra två saker. Jag har tagit här en morfeborste. Det här är en ny min kollektion faktiskt som jag köpte samtidigt som jag köpte de här grejerna. Och det är M224. Jag har redan använt den två gånger och jag tycker faktiskt väldigt mycket om den. Den är något tjock men den plockar upp produkt väldigt bra. Jag tänkte i alla fall att jag på ena sidan skulle lägga med borste och den andra med finger. Jag kommer inte spraya dem ingenting för att jag vill att vi ska se hur de ser ut utan. Men jag kommer använda två skimmer. Jag kommer använda en lite mörkare och en lite ljusare. Jag tror att vi ska använda de här som är lite varmare, så här lite orangeiga i mitten. Så jag tar alltså, nu ska vi se så att jag håller den åt rätt håll då, så att ni ser. Jag kommer alltså ta denna bronsiga och sedan denna lite mer orangea innerkant. Så jag börjar med den sidan som har borste nu då. Okej. Jag vet inte vad folk gnäller om, jag har som sagt läst ganska mycket recensioner om att de metalliska är sämre än vad Morphe brukar göra. Jag tycker att det här känns som en väldigt klassisk Morphe skimrig skugga. De är med andra ord inte världens mest metalliska. Jag vet också att med lite vatten, fixplass, spot, you name it, alltså allt som är lite blött, så blir de lite spotta inte i era paletter, det var ett skämt. Då vet jag att de blir ganska mycket mer pigmenterade. Den bländade också ut fint, la sig fint på ögat. Jag har inte skärt ut mitt crease utan det här blir som ett litet slarvigare liksom spotlight öga kan man väl säga. Jag vet inte riktigt vad man kallar det. Det är liksom inte ett färdigt cut crease utan det blir en liten så variant. Så jag ska ta den ljusare också och testa med den. Okej, för det första är de väldigt lika för att vara så väldigt olika i pan. Som de faktiskt är, alltså de här två, så ser de väldigt lika ut på ögonen. Någonting som jag ska säga direkt är att jag förstår nu vad människor bråkar om. Det här är ett vanligt problem, men ett störande problem för det. Det här är inte bara Morphe som gör så här. Jag ska zooma in lite nu. Om ni tittar nu då på den orangea skuggan som är i mitten, så ser ni att bara efter att ha duttat i min borste där några gånger, så har den typ silat sig själv. Det har alltså blivit ett hårt grej på ytan som gör att det är svårt att plocka upp produkt. Det här var från början, när det här började hända, när metalliska och så här foilade skuggor ni vet började komma, så var det när folk applicerade med fingrarna och sånt för att ge bästa payoff som man gör. Så oljorna i på fingrarna gjorde att det silade sig. Det är inte fallet här, utan det som jag anser är att det här är en sån här typ av formula att den är inte så hårt packad, vilket också har en tendens att den går sönder, vilket jag också har hört ganska många. Och när du sen då trycker då hårt med en pensel så här för att få upp produkt, då liksom trycker du i. Mitt bästa sätt för att lösa detta är att när du sätter i penseln, då trycker du helt enkelt ner det lite i början. Så att det liksom flyger upp lite i pärnen. Och sen när du jobbar in det i penseln, då liksom bakar du ner det där lite snabbare. Och där ser ni direkt att det blir ganska mycket mer payoff. Men jag ska testa om det är någon skillnad med mitt finger på det andra ögat. Nej, jag tyckte att den applicerade precis likadant med ett finger faktiskt. Jag gick in med borsten sen bara för att blända kanten här ute lite, för att jag inte skulle lyfta den matta skuggan. Men jag tycker att de applicerar precis likadant. Men eftersom jag nu då tycker att de här är så himla lika, så kommer jag gå in med en lite ljusare färg. Och jag tror att jag kommer välja den här som är här. Och nu ska vi se så att ni får ett rätt håll där, som att den är upprätt då. Då blir alltså den här. Och den kommer jag lägga lite i mitt inner corner och vid mitt brynben. Den skuggan var precis lika fin och lika pigmenterad som de andra. Samma problem med pannen, att den är liksom redan lite hård. Jag kommer uppdatera er, kolla på min Instagram. Där kommer jag prata mycket mer om det händer snabbt liksom. Tycker jag att det blir något väldigt dramatiskt skillnad med den här paletten, för jag kommer använda den nu ett par veckor för att se hur vi tycker. Och tycker jag någonting väldigt dramatiskt annorlunda, då gör jag alltid uppdateringar på min Instagram och väldigt ofta på YouTube om det är så att det är något så här stor skillnad. Men svaret är att jag tycker att det är en bra palett. Då vet ni vad, jag poppar på ett par fransar. Jag ska lägga min bas och allting. Jag kommer också lägga lite skuggor under mina ögon. Men jag kommer tillbaka en sekund och då ska vi prata om den nya bronsen. Gud vad matt jag ser ut, men jag har i alla fall använt Morphe's foundation, puder och concealer. Ni har nog inte sett den här på kanalen så där jag gjorde en video. Och det är helt enkelt för att jag tidigare haft fel färg, och det har jag fortfarande. Men jag har köpt till några färger som jag har blandat lite med. Men jag länkar allting här nere precis som vanligt. Och om ni undrar så har jag, Lia Hanna Cosmetics har precis släppt nya fransar. Och jag har den här istället Alice, det är de jag har på mig nu. Och sedan har jag också ett liquid lipstick från Lia Hanna Cosmetics som heter Gorgeous. Men jag länkar allting här nere. Jag har också en rabattkod med Lia Hanna Cosmetics som jag inte känner några pengar på, men som ni jättegärna får använda givetvis. 15% är ju kanon. Men jag ser väldigt väldigt platt ut, det ser ni. Och det är ju helt enkelt för att vi har ju Glamour Bronze. Det här är alltså, jag har bara plockat ut den förut för lite
för lite såna här bilder. Det här är alltså deras nya bronzer. Och det här är Glamour Bronze Face och Body Bronzer. Den kommer i en stor och härlig förpackning i kartong med en spegel, vilket jag uppskattar just när det kommer till bronzer. Det här är också en bra stor storlek. Och en gigantisk, gigantisk bronzer. Någonting som många obviously har förstått, så är det här ett försök på att vara dupt till det här. Det här är ju Marc Jacobs omåttligt populära Tantastic Omega Bronze. Och det här är alltså den vita versionen. Ni har sett mig använda den här miljontals gånger. Det här är en av mina absoluta favoriter. Jag plockade också fram Marc Jacobs andra bronzer, deras svarta variant. Och den här heter Tantric. Tantric. Tantric, ja. Så att jag har alltså den vita, den svarta och vad heter det? Morphe-grejen. Och jag har valt den här, den ljusaste färgen givetvis, som heter Icon. Och det är den här alltså som ska vara en dupe på den vita då. Men jag tänker att jag börjar med att applicera den här i ansiktet. Och sedan så går vi vidare och ser om vi kan göra lite swatches bredvid varandra och se hur de ser ut bara. Men den ser i alla fall jättefin ut. Jag gillar förpackningen superbra. Jag gillar det här med kartongförpackningarna. Alltså de här från Marc Jacobs är jättefina. Men de är också, de blir väldigt skitiga som ni ser. Och de har en tendens, du ser den här framförallt, har en tendens att öppnas hela tiden. Alltså den vill aldrig riktigt stänga. Vilket jag tycker är lite tråkigt när man har betalat så här 600 spänn för en bronzer liksom. Jag tar en av mina favoritbronzer brushes. Det här är Kikos nummer 07. Väldigt pudrig. Väldigt pigmenterad. Smokes. Ska vi se. Tycker inte att den här är lik färgen på den vita Marc Jacobs. Oj, ni ser att den är väldigt, väldigt pigmenterad. Men väldigt lätt att blända ut också. Alltså det är inte så stor, det är ingen fara att det hamnar mycket på samma ställe liksom. Utan det ser bra ut. Jag tycker att den är väldigt, väldigt fin ändå. Väldigt, väldigt fin formula, den bländade väldigt fint. Den är väldigt pigmenterad. Lite, lite pudrig, alltså ganska, man ser ganska rejält att man har använt den redan första gången liksom. Vilket inte är så på Marc Jacobs än. För att de, den, alltså jag vet inte hur många gånger jag har använt dem. Och ändå så är det, syns det typ knappt att den är använt. But, I do like it. Jag ska jämföra dem lite och så får vi se hur vi känner. Här har ni dem då, alltså den vita ifrån Marc Jacobs och Morphe bredvid sig. De ser ganska lika ut, men jag tycker ändå att man ser, jag hoppas att ljuset är lika bra sen på filmen. Men jag tycker att man ser att Morphe är ganska mycket varmare. Vilket jag tycker kanske att den svarta är, vi ska se. Där tycker jag definitivt att vi har en bättre färgmatch. Om man ska jämföra brutalt, där är alltså 102 Tantric ifrån Omega Bronze-serien då. Och Iconic ifrån Glam Bronze. Den här alltså. De här tycker jag ser riktigt, riktigt snarlika ut. Och sen ska ni få en liten, där de båda andra är med. Sist då så får ni båda Marc Jacobs bredvid varandra. Där ser ni ganska tydligt att den svarta, så Tantric, är ganska mycket mörkare än Tantastic alltså. Men så här ser alltså bronsen ut. Jag tycker att den ser riktigt bra ut. Jag ser fortfarande lite platt ut, väldigt matt ut. Jag ska göra klart hela mitt resten av mitt ansikte, bara lite rouge, lite highlight och lite spray och så. Och sen så avslutar vi den här videon. Så, nu är jag färdig och jag använde en Pixie Glow Cake. Den varma versionen. Och jag använde Anastasia Beverly Hills Amreezy. Och sedan på toppen av isberget så tog jag Linda Hallbergs Glow Mist. Så det är det jag använt på ansiktet. Men nu ska vi wrap upp den här videon. Jag antar att ni har fått en ganska bra input vad jag tycker om de här grejerna just nu. Bronsen kommer jag absolut att använda igen. Jag tycker om den, jag tycker att den är fin. Den var väldigt smooth. Jag kan tänka mig att köpa en färg till. Om den färgen som är liksom nummer två. För jag tog bara den ljusaste eftersom inte Morphe finns i butiker här. Om liksom färg nummer två är kanske något kallare. Även om den är lite mörkare. Men jag gillar verkligen färgen. Jag tycker att den är väldigt fin. Och ju varmare det blir ute. Och typ så här, ju mer solbränd man blir. Nu blir inte jag solbränd. Men man får ändå en liten annan underton, eller jag får i alla fall det. Så kommer jag att använda den här mycket. Och jag hoppas att de här små inklippen med Marc Jacobs grejerna hjälpte er om ni har hört att det är en dupe. Men det som vi alla har väntat på då, den här lilla paletten. Ni har ju sett då vad jag har pratat om det tidigare. Jag har pratat lite om det när jag använder den. Men jag vill säga att jag tycker att det är ett bra första intryck. Har du få paletter eller vill ha en stor palett där du ändå kan göra, alltså en stor neutral palett och ändå kan göra mycket, då tycker jag att det här är ett jättebra alternativ. Morphe är billigt. Jag tycker att den är värd
sina pengar. Jag tycker verkligen, tycker om neutrala skuggor så tycker jag att det är värt det. Så ja, det här kan bli den bästa neutrala paletten ever. Så, hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Jag vet att det är många av er som har bett mig att prata med Morphe, och givetvis kan jag göra det. Jag önskar dig en fantastisk dag, och sen ses vi igen i min nästa video. Hejdå!